Sweden Rock är en av Sveriges största musikfestivaler. Och för att festivalens 35 000 besökare ska få en fantastisk upplevelse krävs ett enormt arbete både innan, under och efter. Genom noggrann analys har vi på Nobina skapat linjelagd trafik under hela festivalen och ser till så att folk kommer till och från området på ett enkelt och prisvärt sätt. Bussarmbanden gäller så länge besökaren stannar på festivalen utan risk att tappa den i publikhavet. Och ballongen i luften gör det enkelt för besökarna att hitta Nobinas busstorg och rätt linje som tar dem till lite välbehövlig vila. För imorgon är en ny dag i rockens tecken.